Just nu är vi på ett ställe som heter Stensjöby, som är en fastighet som ägs av Vitterhetsakademin i Stockholm. Och det ligger strax norr om Oskarshamn. Och här är en hel by med sex hemman som tillsammans med kringliggande marker har hållits igång ända sedan 60-talet. Just idag så samlar vi folk i det här nätverket för en träff om ängshävd, hur man sköter ängar och specifikt också hur man hanterar lierost. Men det är ju en materialsport av Guds nåde, så det är liksom ett kapitel för sig, bara att hålla på med liar. Vill du berätta hur ska en bra lie vara förskaffad? En bra lie ska vara ett hårt stål i. Och alla de här gamla liarna som Igelfors, som jag då håller högst, som är, de är ju ilagt ett stål mitt i och sen är det järn på bägge sidor. Får jag bara fråga, hur kommer det sig att du vet så mycket om lia? Ja, jag har ju alltid varit intresserad av lia. Jag började slå när jag var barn. Vad är en knacklie för något? Ja, det är en lie som görs i ett mjukare stål som man gör en kallhärdning genom att banka ut äggen. Men den blir inte alls så bra som en härdning i ugn, så att säga. Man har ett mycket mjukare stål. Jag har ju snöat in lite mer åt kulturvårdshållet, så att jag håller på med lieslotter bland annat. Vad gör du mer i din... Vad består kunskapsspridningen i? Ja, det är ju alltså väldigt bra. Men framförallt är det väl lieslotter. Prata om det och förklara vad det är, varför man slår med lie idag och varför man har gjort det historiskt. Jag har haft en del föreläsningar, pratar om ängar och floran. Många tror ju liksom att man ska göda en gräsmatta så får man en äng med många blommor. Och vill man då ha en slåtterflora, då är det ju absolut inte så man ska göra. Utan man ska ju ta bort så mycket näring som möjligt. Alltså slå av gräset, ta bort det från ängen och liksom så här hela tiden. Så får man de här fina blommorna så småningom.